Godmorgon internet! Eh, idag blir det en kortis. Det ska handla om eh, radiostyrd text, eller automatisk text, eller vad ska vi kalla det? Text på autopilot. Så här. Eh, rättstavning normalt sett det handlar om att du ska stava ordet på rätt sätt naturligtvis. Men den är traditionellt sett ganska dum den rättstavningen. Den arbetar med ordtabeller och så ser den att om du försöker skriva det här ordet så, så har du förmodligen stavat det fel. Men det finns ju ord som där, där, vad ska man säga, där samma uttalade ord ska skrivas på olika sätt beroende på vilket sammanhang det står i. Klassiska exempel är ju there på engelskan, eller which som nog är det mest felstavade ordet av alla, beroende på kontext. Och vad Google nu har gjort, eller har sagt vad de pratade om redan i juli på sin utvecklarkonferens att de skulle göra, det var att de skulle addera lite, lite AI på det här så att rättstavningsfunktionen helt enkelt tittar på i vilket sammanhang du skriver ordet. Och eh, nu har man då släppt på det här på sina affärskonton inledningsvis, alltså på den tjänstedelen som heter g Suite. Eh, men det finns ju ingenting som emot att det kommer att komma över hela Google-plattformen så småningom. Vad jag kan utröna så här långt, det är en lite kämpig morgon den här, mycket annat på, på bordet. Men vad jag kunnat utröna så här långt så, så är det bara på engelska än så länge. Men det betyder inte att vi inte kan testa det. Jag ser ju det här som, som ännu ett steg i den riktningen som Google har varit inne på ett tag här nu, att de hjälper dig med texterna. Eh, om du är en g Suite eller en Gmail-användare så har du säkert sett det de kallar för predictive text. Alltså den tittar på vad har du skrivit så här långt? Och så försöker den hjälpa dig och fylla på meningen. Så att om du accepterar det, det förslaget som Google ger dig så kan du bara trycka tab. Eller när du får ett mail så ligger här ett par boxar i botten med vad med, den bedömer är rimliga svarsalternativ baserat på hur just du brukar svara på just den här typen av mail. Och det här är väl lite grann som flygplanspilotens autopilot ungefär, att vi, att vi närmar oss ett läge där i takt med att maskinerna får lära sig mer och mer om, om oss och, och hur vi normalt sett kommunicerar, kombinerat naturligtvis med massiva datamängder från andra håll och smarta algoritmer och närmast obegränsad datorkraft, så hamnar vi i ett läge där, där vi kan få den här hjälpen. Nu kan man naturligtvis argumentera mot det här och säga att det kommer leda till en likriktning och att så småningom så kommer alla texter se likadana ut och så vidare. Men jisses, det är ju det, är det skolan har pysslat med hela tiden tider, kanske, eventuellt. Nu kommer jag få en massa arga lärare på mig igen. Anyway, <coughs> det är kort idag. Vad jag vill att du ska fundera på, det är hur du förhåller dig till den här sortens hjälp. Alltså hur mycket av, av det kreativa uttrycket kommer den att sölla bort? Hur mycket av av, av nyanserna kommer att falla bort när vi blir bekvämare och bekvämare i vår textleverans. Men kanske också, som alltid på den positiva sidan, vad kommer det här att betyda för den som har lite svårare för stavningen? Vad kommer det att betyda för den som, som kanske har lite svårare med uttrycket och som därav liksom har fallit bort i alla, i alla skriftliga ansökningsförfaranden? Eller som, som har uppfattas som mindre vetande eller mindre duktig bara för att de har svårt med språket? Jag tycker det här är en fantastisk utveckling. Jag tycker vi behöver hålla koll på det naturligtvis, men framför allt som vanligt här. Testa, få, det här under, under, få lite skit under naglarna, sätt spaden i marken och se vad det här betyder för dig och hur det kan fungera för dig. En sak idag, jag kommer göra med mig. idag faktiskt bara 3.30. Jag vet att många av er jublar över det korta formatet. Vi ses imorgon igen.